Härifrån skeppas uppemot 1000 såna här otroligt diskret förpackade paket varje dag. Och det vanligaste innehållet i de här, det är vibratorer för kvinnor och en vätska eller salva som lovar att göra det manliga könsorganet hårdare vid erektion. Det är de riktigt stora produkterna. 那么就是说，目前这些的是在 6点之前，这个所有的客户的件会发出去。 Vi lämnar lagret i Kina och vi ska till Indien där myndigheterna har beslutat förbjuda slakt och försäljning av kokött i en av landets västliga provinser av reaktionen. Ja, beslut. Det här beslutet kritiseras. Beslutet kritiseras och häcklas nu precis som flera andra beslut av de indiska myndigheterna som de har fattat de senaste åren.